i Äskhultsby, en nordhalländsk by här i Kungsbacka kommun. Där tanken är att man ska få uppleva hela livet under tidigt 1800-tal. När man går upp för backen här till Äskhult så färdas vi 200 år tillbaka i tiden. Vi är ju nu i Äskhults by då, kulturreservat, som drivs av Västkuststiftelsen. Och Kungsbacka kommun har verksamhet här också. Som trädgårdsmästare och naturvårdare då, så är det ju nu på våren så är det ju fokus på vårbruk och jordbearbetning. Vi har gjort i ordning alla odlingsbäddar nu. Jag har ju varit här som liten med skolan och då var det väl mest att man skulle komma till en by långt tillbaka i tiden. Sen så var vi här med skolan, jättebra konsult, för jag har ju läst då landskap och kulturvård i 2 år. Och då gick vi runt på utmarkerna och kollade läget, kollade på olika arter. Det har ju kommit en hel del rödlistade arter tack vare att man har gjort det arbetet också. Det är så viktigt att kunna förstå sin historia för att förstå sin samtid och samtidigt kunna liksom blicka framåt. Och jag tror att jättemycket av det vi gör här i Äskhult, både på vanliga arbetsdagar men också när vi plockar in kursledare inom slöjd, mathantverk, också inom landskapsvård, att vi också kan vidareutbilda och göra historia tillgängligt för många. Jag är anställd på Västkuststiftelsen som någon typ av museibonde, naturvårdare. Så jag sköter jordbruket här. Det är ju mycket därför besökarna kommer till Äskhult. Det är ju djuren, att de finns här och så. Sen försöker vi ju alltid, vi förklarar ju för dem att djuren är ju inte här för att klappas på, utan djuren gör ju ett jobb, antingen som markvårdare då, ute i betesmarkerna, eller som hästarna, de jobbar i lantbruket och sköter om jordbruket. Det är ju den här miljön och de här byggnaderna som gör platsen unik, men det är också svårarbetat. Vårt café har inget kök egentligen, utan vi jobbar med spisplattor och våffeljärn. Så att det jag ser ju att man skulle kanske behöva en ytterligare byggnad som inte stör den här miljön, där man kan bedriva verksamhet året om. För kan man börja ha öppet året runt, då kan man också börja anställa personal på en tillsvidare anställning. Nu jobbar vi hela tiden med säsongsanställda som kommer och går. Det blir inte den här kontinuiteten som man behöver för att verkligen hålla hög kvalitet. Det är lite en experimentverkstad att titta bakåt i tiden och se på en tid då man var helt beroende av landskapet och av jorden, och där man, det enda sättet att leva på var ett hållbart liv. Och idag har vi kommit så extremt långt ifrån det då. Här får man ju verkligen se varför hållbarhet är viktigt. Och varför det är viktigt att prata om biologisk mångfald och att hålla landskapen öppna. Här får man ju verkligen se det praktiska i det. För det är det vi gör här.